Igår säkrade ju Malmö det allsvenska guldet i överlägsen stil och blev därmed första lag på 11 år att försvara SM-titeln. Nu siktar klubben på att bli den stora dominanten i svensk fotboll. Vi har ju fina möjligheter nu och vi ska försöka utvecklas ännu bättre. Sen är det upp till de andra lagen att såklart också ta krig mot oss. Men vi fokuserar på vårt. Vi ska bli ännu bättre nästa år så blir det ju tuffare för de andra. Andra SM-guldet i rad, spel i Champions League och över 200 miljoner in på kontot i år. Försprånget gentemot konkurrenterna i Sverige växer onekligen. Inte sedan IFK Göteborgs glansdagar på 90-talet har en klubb dominerat svensk fotboll på allvar. Malmö hoppas bli nästa, men står bland annat inför utmaningen att behålla och förbättra spelartruppen. Jag tycker vi har fina möjligheter för det. Vi hade inför den säsongen också visste svårigheterna efter ett guld att behålla spelare. Det gäller att vara duktig att hitta rätt spelartyper att fylla på med och vi står väl inför en liknande utmaning nu. Så att, hårt jobb står framför oss men vi tror såklart att vi ska lyckas. För nu är det ju så att nu har vi faktiskt säkrat guldet och då vet vi att vi kommer att kvala för Champions League även till nästa sommar. Och därför så kommer vi nog att göra truppen lite bredare så vi klarar av det antalet matcher. Men det lär knappast bli tal om att strössla nyrikedomen på värvningar. Historien visar att huvudlösa spelarinvesteringar kan straffa sig hårt. Till exempel fick både AIK och Helsingborg svåra ekonomiska problem efter sina Champions League-äventyr 99 och 2000. I Malmös fall har man dessutom en egen skuldtyngd arena att betala av. Alltså, det är inte lätt att titta för långt in i framtiden, men kan vi bara amortera en del så sänker vi räntekostnaden och därför så kan det bli mer hållbart på sikt. Men det är klart att det bästa är att vi kunde amortera bort allting till slut, men då behöver vi nog gå till Champions League några gånger mer än bara en.